Hej! Bror och Nicole från Telia här. Vi ska prata lite grann om två nya modeller från Sony, nämligen Xperia XZ1 och XZ1 Compact. Nicole, jag vet att du har kört den stora modellen XZ1 ett tag nu. Vad tycker du om den? Mm. Jag tycker bra om den här telefonen. Framförallt gäller jag designen. Jag vet att Sony har fått lite kritik för att man tycker att deras telefoner är lite kantiga. Men jag kan inte alls hålla med om det faktiskt. Jag tycker kanterna här är väldigt runda och fina, och så gör att den ligger väldigt bra i handen helt enkelt. Fingeravtryckssensorn sitter på sidan vilket jag tycker är väldigt logiskt bra, för då kan man bara låsa upp den när man tar upp den i handen såhär. Ehm, finishen är en metallfinish, så jag tycker att den gör att den ser lite lyxig ut. En bra display på 5,2 tum och det sitter även en riktigt bra kamera ifrån stora Sony i den här modellen. Med ehm, den här kameran så kan du filma i super slow motion, vilket är riktigt roligt. Men den bästa effekten med det här är att du kan 3D-skanna 3D-skanning är ju väldigt inne just nu och de här skanningarna kan du använda till att skapa din egen avatar till exempel. Och Du kan även använda skanningen till att faktiskt printa ut en riktig 3D-skanning. Den här 3D-skanningen finns ju både i den här större modellen och även i kompaktmodellen. Ja, nej men Det stämmer och, och det här är ändå någonting vi fullkomligt älskar Sony för. De gör en liten kompakt modell men med samma hårdvara, samma specifikationer, lika kraftfull processor, allting sånt. Som den stora. Det som skiljer den lilla åt är ju såklart att det är en mindre skärm, det ser man ju. Skärmen har då också lite lägre upplösning eftersom det behövs inte så hög upplösning på så liten yta. Och sen är det lite mindre lagringsminne i den här modellen jämfört med den stora. Men i övrigt är det samma grejer. 3D-skanningen finns där. Det är en fukt och dammtålig modell. Jag gillar att lyfta den här kameraknappen som sitter på sidan, det gör det även på den stora, vilket gör att det är väldigt lätt att ta ett foto direkt här och du startar ju kameran den vägen också. Så att, två stycken riktigt kompetenta modeller och vi ska gå ner på specifikationerna på dem. Då börjar vi med Sony Xperia XZ1 som har en skärmstorlek på 5,2 tum med en upplösning på 1080 x 1920 pixlar. Internminnet är på 64 GB och ramminnet är på 4 GB. Kameran på baksidan har 19 megapixlar och frontkameran har 13 megapixlar. Batteristorleken är på 2700 mAh och det finns fyra processorkärnor på 2,45 GHz och fyra stycken på 1,9 GHz. Och den har en IP-klassificering på IP65 och IP68. Sen går vi vidare till Sony Xperia XZ1 Compact som har en skärmstadig på 4,6 tum med en upplösning på 720 x 1280 pixlar. Internminnet är på 32 GB och RAM-minnet på 4 GB. Kameran på baksidan har 19 megapixlar och frontkameran har 8 megapixlar. Batteristorleken är 2700 mAh och det finns fyra processorkärnor på 2,45 GHz och fyra kärnor på 1,9 GHz. Och även denna är IP-klassad till IP65 och IP68. Ja, som ni ser så är ju dessa modeller väldigt lika i specifikationer så att handlar det handlar egentligen om att välja vilken storlek man vill ha på telefonen. Och som sagt var, det bästa med den här telefonen tycker jag är 3D-skanningen och ni ska få se här hur roligt det kan bli! I'm